Hej och välkomna till min kanal och en ny video. Dagens sminkning kommer bli mitt temafest. Det är snart både jul och nyår och jag har fått hem en del festliga produkter som jag har lust att testa. Bland annat så har jag en otroligt fin ögonskuggspalett här från Art Deco som innehåller olika fina skimmerskuggor som jag väldigt gärna vill testa. Och det tänkte jag matcha med röda läppar och även en röd blush. Jag vill också ha en härlig highlighter så det verkligen blir festligt. Ja, jag har massor av nytt här framför mig. Det är en ny bronzer, mascara, primer. Ja, allt möjligt. Så om du vill se mig testa de här produkterna och skapa en festlig sminkning så får du jättegärna stanna kvar och fortsätta att se. Den första produkten som jag kommer gå in med, det är Weleda och deras Skin Food. Det här är egentligen hudvård, men det är väldigt många makeupartister som använder det som primer och bara säger att den här är underbar för att få sminket att se fint ut. Och det är ju så otroligt torrt ute nu på vintern. Så ja, jag behöver all fukt jag kan få. Så jag tänkte att jag ska testa den här. Jag har inte testat den tidigare så det blir verkligen spännande. Kommer en, man kan känna att det är en ganska så fet kräm. Men jag tror bara att det blir bra. Den doftar väldigt örtigt måste jag säga. Det var inte riktigt beredd på. Men ja, vi testar den här. Den ger ju onekligen väldigt mycket lyster i alla fall. Jag känner mig verkligen som en diskokula. Men jag tror att det här kan bli bra under resten av basprodukterna för att få allting att smälta ihop fint. Och att det inte är någon foundation som fastnar i torra partier och liknande. För att jag har en tendens till att bli väldigt yttorr så här på vintern. Så att ja, jag tänker att jag väntar en eller två minuter innan jag går in med min foundation. Kommer till foundation så tänker jag att jag ska gå in med Kaja och deras Front Row Airbrush Foundation i färgen 3N. Den här är ganska så mörk men jag har lite brunt och sol på mig idag så jag tror att det här kommer bli bra ändå. Och jag tycker att den är otroligt, otroligt fin. Den sitter jättebra i mitt ansikte och den ser inte torr ut utan mer så här semi-matt. Så jag kommer bara gå in med den med hjälp av en svamp i hela mitt ansikte. Så där har jag gått in med ett lager av Kaja och deras Front Row Foundation. Och jag tycker den är så så fin. Jag har fortfarande väldigt mycket lyster i mitt ansikte. Den här Weleda-krämen kändes ju väldigt bra så sett. För att allting känns otroligt lätt och återfuktat och behagligt. Så jag kommer fortsätta med Kajas nyaste concealer. Den heter väl också Front Row. Den här är i färgen 3C. Jag kommer ta väldigt lite av den här för att den har väldigt, väldigt mycket täckning. Så vi tar lite grann längst in. Vi tar två små dutter så här och en nära näsan. Sådär någonting. Den här concealern har hög täckning men smälter in väldigt fint med resten av mitt smink. Jag har aldrig haft något problem med den så att väldigt bra släpp tycker jag från Kaja. Men då ska vi fortsätta med lite fler nyheter. Till bronzer så kan vi gå in med min nyaste bronzer som kommer från Milk. Det här är deras matte bronzer i färgen Blaze. Jag har baked, jag tar väl sen innan, den som är originalet så att säga, den första bronsen som Milk kom ut med, den är också jättefin. Den här är lite mörkare och lite kallare skulle jag säga i undertonen så jag tar bara och går in med lite grann av den här. Och jag kladdar på min hand som vanligt för att jag vill inte få upp för mycket produkt på borsten. Jag tycker att det smälter in finare och blir ett mer naturligt resultat om jag kladdar på handen först och bara går in och arbetar in färgen i borsten så fördelar den sig väldigt jämnt och fint här på. Den här är otroligt fin. Allting som sagt smälter in så bra och de här små produkterna från Milk är faktiskt väldigt prisvärda. Jag tror att de kostar 250 kronor och ett sånt här stift räcker jättelänge. Alltså det
ja, jag lyckas i alla fall inte ta slut på det innan det hinner bli dåligt. Men de är jättefina, så lättarbetade, perfekt att ha i väskan på resa och så vidare. Det är det som jag personligen kommer ha. Jag ska ta med den här på resa nu. Så då kan vi fortsätta med blush. Vi har Nude Sticks och deras Pikante heter den här färgen. Som jag då inte har testat förut. Jag har flera stycken Nude Sticks blush, men inte just den här nyansen. Ni kan säkert se vilken röd, knallröd nyans det är på den här. Jag tror att den kommer blanda ut jättefint, jag hoppas verkligen det. Men återigen så kommer jag kladda lite grann på min hand. Så här ser det ut på handen. Ta samma borste. Jag tycker att det är väldigt fint att gå in igen med svampen som jag använde till min foundation. För att blanda ut alla kanter. Så blir det ännu finare och mer sömlöst. Sådär. Jag gick in lite fort och satte min bas med ett puder och då kan vi fortsätta med H&M's nyhet, deras Bronzed Actually i färgen Medium Matte, som är en matt bronzer, medfärgad. Den har också en liten spegel, väldigt lyxigt. Jag går in med en fluffig borste till den, så bara bygga upp lite extra bronsig panna och kinder. Väldigt lättarbetad och fin. Ska jag helt klart testa den i sig själv också. För nu har jag en del bronser sen tidigare. Så det är inte jättelätt att se skillnaden. Men tycker jag att det smälte in väldigt fint. Och den såg inte matt och torr ut heller. Så kan vi fortsätta med highlighter. Den här kommer från RMS Beauty. Och det är deras Redimension Hydra Dew. Vad står det? Hydra Dew Luminizer i färgen Prosecco Fizz. Som då är... ja. Prosecco-färgad tydligen, men ser ut att vara ganska så här klassisk champagnefärgad. Det är ju trots allt fest, så jag tar den här lite överallt. Vill ha lyster i stora delar av mitt ansikte. Så otroligt fin verkligen. Inga glitterkorn, bara fin lyster. Naturlig lyster inifrån. Nästa nyhet kommer också från H&M Beauty och det är deras Oh My Blush i färgen Baby Flush. Som ser ut att vara väldigt naturlig, lite så här mauvfärgad som jag tycker om. Tar och bara bygger upp blushen lite grann. Lite extra rosiga kinder. Också en väldigt fin naturlig blush som funkar ihop med resten av sminket. Då kan vi fortsätta med ögonbryn. Från Rapid Brow så har vi deras Marking Brow Pen i färgen Natural Deep Brown. Jag har faktiskt den här sedan tidigare, kan jag erkänna, men i en annan nyans. Så vi tar och testar det här. Jag vet alltså att jag tycker riktigt mycket om den. Men vi tar och använder den här för att få lite mer färg och form till brynen. Och när jag har fyllt i ett bryn så tycker jag om att gå in med en ren sån här liten borste. Och bara borsta igenom för att göra det ännu mjukare och mer naturligt resultatet. Så, du har fått lite mer färg och form till brynen. Känns riktigt bra. Den här är så fin. Och jag gick nu in med den vanliga pennan så att säga. Och så har den en tuschpenna på andra sidan. Jättefin. Jag kommer kanske gå in med den sen. Men först så ska vi gå in med Rapid och deras Clear Brow Gel. Bara för att forma brynen lite grann. Så det är bara en helt genomskinlig bryngel helt enkelt. Mm.
Så här, vid första intrycket så har jag inte jättemycket att säga om den. Den känns ganska så blöt. Och jag tror att jag nämnt det här på min kanal tidigare. Att generellt sett så tycker jag om lite torrare produkter. För det känns som att de torkar in fortare och verkligen får mina bryn... Ja, men att ligga där jag har lagt dem i den här borsten. Om de är blöta, eller om produkten i sig är blöt, då tar det ofta lite tid innan den torkar in. Och då hinner mina bryn liksom börja peka neråt igen och tappa den här formen som jag har byggt upp. Man kan såklart gå in så här i efterhand också och försöka forma till dem. Men personligen så tycker jag om lite torrare produkter. De har en, jag tror att den heter Brow Milk. Den är underbar, den torkar ganska fort. Och där känner jag att jag faktiskt får fin form till brynen, men... Absolut inte någon dålig produkt så. Nu ser jag också att jag kan fortsätta lite grann med den här liksom tuschpennan för att få ännu mer 3D-dimension till mina bryn. Så jag tar och målar dit lite fejkhårstrån, delar av ögonbrynen. Och då målar jag bara bryn i samma riktning som mina strån växer naturligt. Jag känner mig ändå nöjd med brynen. Jag tyckte att det blev väldigt fint sådär när jag gick in på slutet med tuschpennan. Då såg det ändå naturligt ut när bryn är fylligare och det händer liksom lite mer. Så då vill jag fortsätta med den festliga ögonskuggan från Art Deco som heter Glittery Eyeshadow Palette Made to Sparkle. Som har 6 stycken olika skuggor. I stort sett alla ser skimriga ut. Den som ser mest neutral ut eller som har minst glitter, det är den här bruna. I övrigt ser det ut att vara väldigt, väldigt mycket skimmer, så... Ganska ovanligt att liksom allt glittrar, men ta och testa och se vad vi får till. Jag kommer ta den liksom mest neutrala så att säga. På en lite fluffig borste som är full av katthår. Som allt annat i mitt liv. Och så kommer jag ta den då och bara gå in med den i globlinjen. Jag testade precis att ta den här mörkbruna och försökte trycka dit den längst ut mitt öga, men jag tror att de här skimmerskuggorna är mer som såna här så kallade toppers, för det är verkligen glitter, det är liksom inte så krämigt och ja, de har också en tendens att falla ner överallt, så nästa gång jag använder det här ska jag helt klart ta och använda det här innan jag går in med min bas. Men för att få till ett så bra resultat som möjligt idag så tror jag att jag kommer hålla mig lite grann till de här som är lite mer krämiga och använda, ja men... Framförallt dem helt enkelt. Och så kommer jag ta och toppa med några av de där skimmerskuggorna uppe på. Men jag tror nästan att man måste gå in med de här lite mer krämiga som en bas. Så jag testar att ta en lite plattare pensel och så bara gå in med den här längst ut. Och sen den mellersta färgen, gå in med lite närmare näsan. Så tar jag den ljusaste skimmerskuggan längst in mot näsan. Så går jag in med de samma skuggorna under ögat för att rama in lite bättre. Så den mörkaste längst ut. Lite ljusare närmare näsan. Så den ljusaste. Jag tycker att de här skuggorna är riktigt, riktigt fina. De som är mer så här krämiga skimmer, det är ju typiskt det som jag gillar. Som jag tycker blir väldigt fint, det är väldigt lättarbetat. Gick bra att gå in med både en borste och finger. Finger skapade ju lite mer liksom, djup, lite mer intensitet. Men både finger och borste gick alltså bra. Men då vill jag testa några av de här superglittriga skuggorna ändå. Tänker inte bara få vara försiktig, så jag tar jättelite. Av den där mörkaste bruna på fingret. Tryck dit lite grann. Så mellan skimret. Och sist men inte minst det ljusaste längst in. Så där, då är jag i alla fall... De här glitterskuggorna också på. Inte lika mycket en favorit som skimret. Skimret var jättefint. Glittret
Och då är de två ljusaste som jag tycker är bäst. Men det kommer väldigt, väldigt mycket. Det ramlar lite överallt. Det är inte alls krämigt. Jag tycker inte att det blir jättefint. Synd. Så de tre, skimriga, vanliga, jättefina. Den här är väl också den finaste av glitteret. Och sen den och sist, den här mörka, den tyckte jag var jättesvår arbetat, tyvärr. Hade väldigt höga förväntningar, men så kan det vara. Nu har jag verkligen glitter överallt. Det ramlade ner mitt ansikte och mina händer lite överallt. Men vi kan i alla fall fortsätta med mascara och då gå in med Art Deco och deras Angel Eyes Mascara. Så vi hoppas att den här är lite bättre. Så här ser borsten ut, lite som en julgran, ganska så kurvig liksom. Så ja, vi hoppas att den här är lite bättre, att den imponerar mer. Får ta och byta spegel för min andra spegel har fyllt med glitter över sig överallt. Så där, då är mascara applicerad på båda mina ögon och jag lyckades bygga upp mer längd än vad jag hade hoppats på. Först så kändes den här mascaran ganska så torr, nästan lite för torr. Jag tänkte att det kommer inte hända så mycket, borsten var lite klumpig, lite svårarbetad. Men jag tycker att slutresultatet blev imponerande bra. Jag fick ändå ganska mycket längd, svarta fransar. Ja, det gav en festlig look, absolut. Så det vände ganska fort. Startade lite ostabilt, men nu tycker jag att det blev jättefint. Så ja, jag tycker att det räddade en del av sminkningen, av ögonsminkningen. Och då vill jag fortsätta med läppar. Den nyheten som jag har idag, det är Isadora och deras Lip Desire Sculpting Lipstick i färgen 74 Divine Red. Som verkligen är en riktigt så här röd, lite röd-orange färg. Den enda röda läpppenna som jag har hemma just nu, det är Buxom. Och deras, vad heter den här då? Powerline Plumping Lip Liner i färgen Real Red. Den här är nog lite rödare. Men jag hoppas att det här blir fint ändå. Jag kommer att testa den här bara för att få, men ni vet, lite form till läpparna först innan jag går in med den där knallröda. Så jag startar med den här. Så där, man ser alltid lite galen ut när man bara har gått in med den här, men då har jag i alla fall lite konturer till läpparna. Så testar vi den här. Den var jättefin. Den var mer varmt röd än vad jag trodde och passar väldigt fint ihop med läpppennan tycker jag. Eller det här är också en form av läpppenna med den från Buxom. Jag trodde att den här skulle vara lite mer orange men väldigt fin. Känns absolut inte torr heller utan väldigt behaglig på läpparna. Så där, då är jag färdig med dagens festliga sminkning och jag är väldigt nöjd med slutresultatet. Mycket bra produkter idag tycker jag. Så om vi startar från början så hade vi den här krämen från Veleda som jag tycker känns väldigt lovande. Jag har väldigt fin lyster i mitt ansikte. Basprodukterna efteråt gled på väldigt bra. Allting liksom sitter fint. Jag har absolut inga så här torra partier som har framhävits och det är jag supernöjd med. För annars brukar jag ha en tendens att få, ja men, ni vet, nästan flagna lite grann i pannan, men känns jättefin. Och sen så efter det så var väl den första nyheten av bronsen. Det här är ju en ny färg, Blaze, jättefin. Otroligt lättarbetad, prisvärd i den här storleken, superfin. Även blushen, den i färgen Picante från Nude Sticks, är super super fin. Jag tror att den här också kommer vara, ja men, underbar till sommaren. Den här varma nyansen passar typiskt sett väldigt fint när man har en fin solbränna. Men jättelättarbetad och härlig. Och sen så hade vi ju nyheterna från H&M. De här måste jag testa mer var för sig. Men de kändes väldigt lovande, lättarbetade, fina. Inte alltför pudriga, lagom pigmenterade. Smält in bra med resten. Jättefin highlighter också från RMS Beauty som inte var glittrig utan ja, kändes nästan lite grann som en krämprodukt. Det var liksom lite det slutresultatet som jag fick i mitt ansikte. Så super super härlig. Jag tycker verkligen att de har riktigt bra produkter, RMS Beauty. Och sen så hade vi bryn.
Det här är en favorit sen tidigare med en väldigt fin nyans. Det här var alltså bara en ny färg, så ett lite fusk. Den här Bryn Brow Gelen var helt okej, okay, kanske inte favoriten. Då tycker jag att Brow Milk från Rapid är bättre. Så den här med deras Brow Milk kommer jag testa framöver. Men absolut inte någonting dåligt. Och så har vi ögonskuggspaletten. Då tyckte jag att det framförallt var skimmerskuggorna som var väldigt fina. De kommer jag absolut fortsätta att använda. De var väldigt krämiga och lätta att både bygga upp lite mer intensitet, blanda ut och så vidare. Skimret imponerar inte riktigt lika mycket. Kommer helt klart att gå in med dem innan jag gör min bas nästa gång. Och ja, framförallt tänker jag hålla mig till den ljusaste. Det var väl min favorit i paletten, men ändå väldigt fin, festlig palett. Och sen så hade jag mascara. Den här imponerade mer, gav mer längd och volym än vad jag hade räknat med. Så passar väldigt bra till den här festlooken. Hoppas bara inte att den kladdar, då kan det bli en ny favorit om den inte gör det alltså. Och sen så är jag också väldigt nöjd med den här läppduon. Pennan är en favorit sen tidigare och den här från Isadora var också underbar. Känns väldigt behaglig på läpparna. Superlättarbetad, återfuktande och fin nyans. Jag tror att jag bara betalade 15 kronor för den här på rea. Hoppas verkligen att den finns kvar för att den känns verkligen lovande. Och jag tror att det var alla produkter från idag. Jag hoppas det. Sen så fuskade jag lite grann och gick in med två tidiga favoriter. Kaja och deras Front Row Foundation och Concealer. Men det var ju faktiskt inte någon nyhet för idag. Men jag känner mig väldigt klar för jul och nyår. Och jag hoppas att du får en jättefin jul när den tiden kommer. Och att vi syns snart igen. Hej då!